Skelepa. Ska du börja? Klappa, lära sig. Puss. Klappa. Jag skulle lägga hit upp Peter. Du får wacka det. Nej. Du ska fan inte fortälja kan vi. Ja men det här alltså det är flera år sedan vi har haft uttångt. Ja, då. Kara. Välkommen till Illtångt hit. Så var vi där. Att nå att förlänga till. Att förlänga till. Nu är det så vi där nu jump battle i kväll. Mittlen kväll. Det vi gör mot anarkister. Och vi har två gäster för hjälp bakom att döma i kväll. Och min är i högre. Det var Benjamin Petersen. Och min är vänstre. Bara döse. Och skvatt. Det är faktiskt att det är Dal Christensen nu. Det ser sin cool. Ja. Är det här det? Det är bättre till battle mode där. Vi tar faktiskt tar vi till hitches som så gänga vi efter rum. Vi gänga efter kreativitet, upptrakan och levering. Hur att ta tid till mest det. Hur vill gå till någon annan? Ja, vi lägga träd. Kan vi ta träd? Humor. Prefire döden så var det ett som är att kom till i rum scenekanten. Ja. Vi får attention nu och vi ställer hotla sig och så stäcker vi den och så snackar vi om kattekusse. Ja. Som sagt heter anarkister mot Devior. Och tar på är alltså tar nutcher. Det är tar första Ska man så ansett vad man säger. Du kan se akkurat. Nej. Akkurat vet. Avgångare högre. Han är en punkare, men han blöjer för fucking hiphop. Och han kommer för namn någon. Einar Kisteren. Jävla hack! Yes. Klappa. Han måste slippa. Han vill sig säga det som är en nutcher, men han är spörst med den battlen. Han nog ska lägga lötna, jag tror inte. Jävla fucking hand till Debbie, oj! Det bästa är snär. Han är alltid sport på den battlen. Blaggan bussen. För bara lost det. Blaggan bussen. Jo, det är första för att det kommer att battla. Han har kraft i början. Ja, det går. Jo, det kan allt. Ja. Nu är det fucking allvar, inte kommer för att tvattla. Så gör det fucking klaran, det nu är den grön nacka vid römmer som bär i gjort att tunna utkänt happa. Bro, hur så fuck är det att du särst ut? Man skulle tro att du är sniffat ett lojm när en väse kommer klut. Kan man över det? Man skulle tro att du sniffat ut lojm ner och en väsk kom till. Kan Det är mest det. Du är uppgör. Nej, är det där? Han skulle Ja, sniffa vi ner i en. Ja. Okej. Jag är vant till att det är bara för att se att du säger öl och fanta det är ut som en nere. Ja. Vant till. Du lagt ut. Du lärde dig till hiphop Chicken Drake och Kanye West. För det var de bitches där det var håll jag inte läst. Han är för. Men det är jag gamla. Det är klassiker med det. Är det så? Jo, det är klassiskt. Du Alltså vi kommer aldrig att checka det. Vi ska bara hämta maten. du ska fact checker. Du ska spela så ska du se. Det var så. Ja men så vet han att det var hon läst. Han tar tjänst fucking picture som det. Drake så plädar verk om kvar Argent, det var så. Det var så men det är jag gamla. Men anarkister han lurar väl efter Sex Pistols och Rancid för det. Och ordentligt hiphop alltså. Du lärde dig till hiphop Chicken Drake och Kanye West. För det var de bitches där det var håll jag inte läst. Spelar här rävar om den kropp. Men det du kallar hiphop, det kallar hiphop. hade han nog En poptös helt det vera, renner rätt till modan och gör bara det som hinner göra. All right. Du tar Alltså, inte det är okej. läsa heller. Alltså okej. Det ena som är det är att du sätter linjerna upp så ser att du stäcker att när kvar enas korslans rum. Nog så viktigt att det räka extremt hårt. Att du bojar efter Simon Punchline. Ja. Du bojar efter först när reagerar. Men här är bara standa en paddle
första för att göra det. 100%, ja, ja. Så och han är säker, men kommer in där. Vi har upplevt folk som första för att choka en 20 för. Och det var det som jag var allra mest bekymrad om detta kvällen. Ja. Det gör det. Ruben press av the by. Ja, Överhuvud, Du snackar fast vad var en truna folk? 400. Charlton Rodnero som var ju att kvalitet på var ju Det var så shaky. Ja, för helvete. Det syns jag. Men han viskar till han kunde nog så lite. ja. Och han Han för oss när. och han brukar inte linje, han brukar inte plats att se mindless ting. Han spytter han ut. Då är det. Cool. Så det Let's go. Att rymmen är skriva i 4 till. Jag onkel Nörron en fucking RSP. Så jag ska aldrig ju att Rowe är ju homies ja. Ja. RSP för. Jag ser han och det är han vera paddlar då. Halvt. Säkert nog. Säkert vi en skimaskill också där. Ja. Om jag skulle legit så är det skriva Steinkrym. Enas personer ska fucka upp ett halvrum. Aha. Han dömde. Vill du låna mina briller för jag såg jag så Lutland du häver? Nej, det är fucking lika mysigt att du är sån som djäver. Jag tror vi ser det. Men jag vet han bara det. Vad han säger? Han säger Slutland du häver ger den några mening till torsdag som ger. Ja. Det Alltså borde det vi är alltså det borde vi nästan Det ger faktiskt inte mening. Inte ordentligt. Alltså visst han ger så Han som teg ja det är. Det har vi inte han ska ta. Han ska tega. Han ska ta. Nej. Ja. Sten vet Okej. Hicka till det igen och att man kan litta och så roa en veik fucking own nitta. Men pappa. Bitch, nu får jag präcka med vinnare själv. Jag spinar med knusta kropp och att det. Tack för det. Att fight. Att det är stort. Reellt stort. Det är fan i skölden med så jag en som är första för levererade så gott. Alltså och fram ungen av time som har gjort det första för jag steg fram så när kvällte. Så hatten där till anarkisten. Bra cool. Att han och så att jag måste säga som är det här Men cool. det är Alfred Hevra Butler. Att alla samlar skulle komma som motståndare och jag vet inte. Jag skiljer det. Jag vet inte kvittera ting. Hur ska han komma och han ska knusta kropp? Jag vet inte. Det är för det. Han är så som Alfred börjar. Det är det största disnägra. Det är nog här det ja. Ja, men det hade fight. Nu börjar han för det första och han ständer framför en popcorn för första för. Här är alla en ting som spelar in. Ja, absolut. Men här är gott grundalag för vad är människa. 100%. Så är alltid att bli där. Ja. Och han vet en vet att jag shower att han att han var förstått så. Han vet nu. Ja, det tog klar. Så går du. For helvete Einar. Jag låg mig riva kvart och välja huxar minar. Men det ska jag fucking fortälja dig kvart och spär där. Jag riktigt skilja vad han säger. Jag la det i ord men man frågar om jag. Det ser jag. För helvete. Du han bor i Nashville, Tennessee. Aaron Taylor. That's really well. Det är för att det säger han. Einar, du behöver fan med 1 miljon grejer av diagnosen. Men det är alltid fett. Du har rum och så har du ända då vi också mycket. Uppsättande rum och det är genial. Aksom rum det är sett i ovanta plats alla med jöknen men du har en flow i jöknen lugga. Det där viskar smum. Han viskar inte snacka, han viskar där rappa och han förs på en acrossa. Att domar då. Kollar så att det ska det så. For helvete Einar. Jag låg mig riva kvart och välja huxar minar. Men det ska jag fucking fortälja dig kvart och spär där feilar. Du behöver fan med 1 miljon grejer av diagnosen. Klar du förstår vi? Vad ska jag ta oss ju? ADHD, LGBT, ABCD. I Sverige på att du här har HIV. Så är det som en X-page. Toxic och brukar rejvna som att ha X-stick. Det kan vara coolt alltså. That's game. Cool. Han ändrar sin gott där. Ja. Ja, han pitchar väl upp i Och allt innanför elektroniken. Alltså lite skip. Och allt är så stickningar av omkring. Ja, 100%. Hade gått. stickningar. Varför? Stickningar. ADHD, LGBT, ABCD. I Sverige på att du här har HIV. Så är det som en X-page. Toxic och brukar rejvna som att ha X-stick. Det kan vara coolt alltså. Jag borde knäppt i ilsne. Men det var med svetten så att det luktar sitter upp på pilsen.
Vad säger han? Kan säga jag har inte. Vamlepilsa? Vamles till svart till luktar av blå pilse. Jag vamles till en svart luktar av blå pilse. Okej. Att Det kommer an på hur man är. om man tar det lite. vann så det är rätt aggressivt. Det är nog aggressivt, ja. Aggro. Aggressivt. Det är iltom. Det är iltom. Pulserande aktier i en full and drill. Jag tror att jag bara det. Hade fint. Hade varit körlig, men cool. Jag borde knäppt i ilsne. Men det var med svarten så där luktar sitter upp blå pilse. Vamlepilsa. Han är ju Vad fuck sker för att tona Dave Sanchez där? Borde ju ha. Det konstnärerna borde vara Mr. Minister, vet du? Är han tappat det? Ja, det här är ett bokstavsrum från Marston Street. Går Street. Marston Street? Största hetjan, alltså innanför Batman-server. Ja, Jakob. Fucking genialer. Det visste jag inte. Mumbo Mr. Jumbo. Minister. Ja, det är från Bochna och... Ja, danskar. Fuck. Busseren, det är såna där. Nej, turba, helvete, fuck. Men Dister Minister Fister var flink och kjellen bister. Pusade näsa, störse slips och redde sitt hår med klister. Jag vet inte om man kan säga att det är så tecken på hur big man är som battlare. Jag vet inte alltid hur haft det så halvkontument att det säger vi räknar mer än helt sikkert meldas till sin ment. Men det stämde att ha allt här i kväll och respekt för det, men för helvete är en halvdun tjaff. Fuck off, screw. Du spittel mina tøy. Och så görs det allt för att stanna en paddle, men hicklar runt om det. Jag ska komma till kompani. Ja, det här är okej. Jag får Så inte. packar som tog en rappat till paddle och no-go. Men med en Powerpuff-app med Mojo Jojo. En fucking vannskapning utan flåt och så jävla längt under mot nivå. Hade fast ett diskade under mot nivå. Lucka Jonas så eka här på inte. Sitter av Han vill skulle vara självsäker. Han sålde öle gott. Alltså är inte nivet då. Det helt aldrig vax einer är som synder. Jag haltar bajer alltså det kommer som första för på inte alltså det ser ut som ett 3-4 så då. Långt nu viskar det små man mer att se. Men han kanske från en kompani här där han sitter och battlar så där. Väldigt battlar. Inte pejligans. Han har kokt det iltons. Ja, men också kanske vinna bara kommer så om här. Ja, jag vet. Sitta och Jo, det blir battlar på en big. Vi tar bara så vinterklubb. Jo, men det som man vet han viskar det var mer sån hiphop typa. Ja. Hade jag synd mer sån Jakob Nutchtus typa som är från rappa. Han vet att han är från en musikalska familj. Så tycker jag hiphop är nödvändigtvis det som man lustar mest efter, men rockar dodge han. Seriöst med er, färre fattar hjälp, ötler då så att det hastar. Jag menar så vi att med när han kastar spermanskärm och så kallar det alternativt list. I got it. Och så kallar det anarkist, kist och visst och kiss mig att visst. Det är några fucking piss. Men nu skulle jag höra något svagt. Bara lycka som det sagt. Det är att fighta snill. Att fight. Ordla kompakt. G-punkt som mamma du var riktigt finna, men fuck om det blir rakt. Mamma. Nej, tvart. Det är ärligt så känner jag igång mån och fiser mamma en torston och en dosaton. Och så görs då mamma du satt i fångsel, sen görs hon Rapunzel, kraftigt med så länge har under armen och hon kan dinkla låra sig ur vinters karmen. Hade aldrig något hade cool till att sammanhängande vi tar var också att vända sig till Rapunzel, fångsel, point room. Och har bara vi skimmer till mamma nästan. Ja, det är cool. Det är skäligt gott till salga. Nej, men alltså Det är mer okej. men det att det säger ja, nettopp. Det nu förstår du comedy sen där. Ja. Och han är väldigt alla ställen. Han är väldigt brutalt ärlig och ekvislig och allt det där. Efter hans medling ska se. Så han är fight. Men då. Touchar vi. Schaftisches Volkslied cool. Ja, det får Funkar det så inbesfatt. Klamma hår madrassa. Så tänker du inte visst jag alltid inte är ena för samma klass. Och då effekt det battle också kan fan share kan ta passa. Att släppa happa det för är för. Ja, det går gott. Fuck oss. Det får jag. Hård madrassa. Det är genialt. Det var väl.
Det är nice. Spelar som vanliga Soria-man också. Kreativ mat att se på. Ja, jag vet bara det. Men alltså, här är så två personer som känner varandra öle väl. Ja. Men det är så god klass. Jo. Säg det så vi Anniker. Jag tog nämligen på han skulle mot. Säg alla kissar han. Fuck. Du är fucking klasskamrater. Så tar känna som det. Ja. Så det är all good, all love. Jag hoppas du kom fyrt. Ska fuck och fyr sig. Tog i illtångt. Oh my god. Då får du fyller ta i flippet det. Då lyser han nippel vid mohawk och briller. Allt gott? Oh my god. Kvart i han. Hemma kom som krone. Fan du kunde vara konkur över en bunch i steinaton. Klasse. Hade här var faktiskt en av min yndlingslinjer. Det var det. Jag konkurrerar en bunch av steinaton där. Ja. Vi går. Ja? Enkel. Ja, gå. Okej. Men jag är så alltid tro att det förstånd är illtångt att dissa en osäkra jomfru. Till en anarkist som du släpper alltid långt än till första basa. Du var framme väldigt avvist en bötte när bomba ner i Gaza. Och blev det politiskt mycket heller. Så det chips handskar. Jag kunde bli vi. Men Rickard har så väl han säger då, så säger. Sen det får Imis tänk halt i ett land. Jag är en linje. Det är just så jag mening men det går att inte alltså. Jag hade inte att jag vill ladda upp till akkurat så här linda. Det är visst det också som ladda jag sin upp på andra vägen så jag hoppar mer på honom. Men hade fått alltså gör mening. Jag kunde bli vi, men jag kan inte känna av mina sympati att då ändrar han i psykiatri. God Det är så tungt att stanna och skälta det. För ända ett battle vi kvota Sanchez där. Small for helvete. All right. Nice. Han bände hans äcknår mot honom. Ja. Ja? Han tackades. Det är alltså ninja mot. Och I vart det, jag kan inte spela upp för han är en sang som han säger smult för helvete. Han kissar ner Sanchez ute. Och så att hin sanger till honom. Bara det i havn. Bara i havn. Bara det han är. Han är men det kan se Torsfödle var en politister slien trutjaffer I nakkan. Det var Richard som en harskapsmål, men politiet var ikke en. Ja, det på. För det kan så vi John Ship boys nu. Det lyser sånt då. Vad är det Torsfödle? Ja, det är okej. Men det där som säger han verkar mer till att vara sån här typa. Ja. Inte tror jag är hiphop typa. Nej, men det som faktiskt vet att det är punk och hiphop hur rättland är samma. Totalt. Det är ja för helvete. Punkar är New hiphop York-scenen. är. Jo, alltså punkar är 8 sen då. Jo, Jo, jag tycker vad Känner dig Rick Rupen. Det är som man gör det. Beastie Boys så var det nämligen punkar jag började vi sån där. Och hiphop som bara blev. Så att det här är hiphop. Alltså Biver cool, anarkisten förstått det vi gör bara till särskna och härare, råare. De har varit sån förra största man, det vi gör. Hatt ner för bavon nästan, men I halt det att ha varit sånt för grunt och sånt tja anarkisten. Men här är allvarliga potentialer till honom, allt det. Så han lägger ut på handen matan som är då väl så att han är för vi tar allt som allt så har det vi gör mer struktur och mer scheme och rum och spel än han är så det vi gör för mig. Det är ena är synder det är vi att fokus så att se att en lustar ett rap till lustar ett pop. Det är inte no neck at this då vi ser att det är illtongt, det är så inte ordentligt vad det är illtongt ut i. Jag ser som vi att de tänker han säger. Är det för vanilla? Ja, Louis Center, men till Ronch Nivi som ja, roet och ända. Han är imskar rättningar han får vi som vi snackar om Oxford komedia, Oxford harst brutalt, Oxford bite ut, spotted ut, Oxford twatt och diagnoser allt. Han får alla ställen och han är tydliga just research om mannen. Boy var gå med Robert. Så Det är som att ta förra spel mot Danmark. Och godaste spel väl, men hinta var bara bättre. Så det har inte att skamma sig. Nej, åt nivå. Man så jag är kust natter nästa 100%. Självsäker och tvätt onche choke.
Ja, som det är störst. Flower, alltså standa framför förra folk och hvis han fär ho till det här så kan han sig skapa finer battle rapper. Han borde ju bara brukt hesa energierna att just swin punktalk. Ja. Det är ju först finn du en paddla. Men Nu trackar han en annan paddla. Men alla vis han har brukt också de här punkot ojusner. Ja, faktiskt. Ja, det ser ut som att Trondheim och mal här. Rowe fick alla utgångar, alla fyra vi som vi där var sida och Eisner flertal på Facebook. Så vi har funnit vinna. John Hunt. Nästa för så har vi Alfred mot Paparnon ur RSP. Det var ordans gusar. Det var gusar. Tack för gott. Boom. Good shit. Good shit. Här får vi.